din kamera så bort så kan vi köra. Välkomna hit till Kul på jul! Idag befinner vi oss nästan precis vid Norges gräns. Alltså vi har typ, jag skulle kunna kasta en sten över till Norge just nu. Varför är vi här? Jo, för att vi har hittat en av Sveriges största bilkyrkogårdar. Det kommer bli så spännande. Och hur kommer det sig att vi har råd och tid att göra det här? Jo, för att vi sponsrar Revolution Race. Jag har ett par GPX Pro-byxor på mig och ett Hyperjacket. Alltså, om vi kollar här. Ser ni de här vattenpärlorna här? Ser man dem? Tror du. Alltså, vattenavrinningen på den här jackan är grym. Och jag är en sån som blir riktigt varm när jag är ute i skogen. Så då kommer jag kunna öppna upp den här. Byxorna har perfekt stretch. Och Kul på jul 20 kommer ge 20% rabatt. Och det kommer finnas länkar i beskrivningen, såklart. Men Linus och Alex, de har ju också fått kläder här. Ja, jag kör med Nordwand Pro Pants. Också, ventilation. Viktigt med ut och går, om man blir varm. Sen så tog jag den här flisen som heter Tornado Hood. På med luvan, i och med att jag är flintis. Ah. Så man håller sig varm. Just det. Linus? Ja, och jag har också likadana byxor som dig, Adam. Nice. GPX Pro. Och jackan, det är en Silence Pro Shell jacka. Mm, med också bra med avrinning, samma saker här. Och sen är det att du kan spänna lite sådär. Och som sagt, allt det här är rabatterat med 20%, så följ våra länkar i beskrivningen. Och tack till Revolution Race för att ni ser till att vi kan göra såna här videos. Det är så sjukt mycket tid. Alltså vi har åkt till Norge, typ. Ja. Så jag menar, det går inte ihop om vi inte har såna här sponsorer, så tack till er. Och nu ska ni få se på bilar. Det, enligt ryktet så finns det 900 bilar i den här. Och det är ingen bilskrot, nej. Det här är en bilkyrkogård och jag kommer berätta lite historia snart, men alltså jag är taggad. Jag måste gå på en gång. Nu. Kör vi! Let's go! Oh, jag snubbade det här! Alltså, fattar ni hur mycket bilar det är i den här skogen eller? Norra Europas största liksom i det här sitt slag, eller vad ska man säga? För det är ju liksom, var du än tittar så är det ju bil där. Bil här. Huvar. Alltså, kolla här nere. Wow! Va? Alltså, när man, alltså när, kolla. När man inte får plats med bilarna behöver ställa dem tre i höjd. Ställ dig bredvid dem, ska vi se. Alltså, kolla här. Jag vet inte hur nära jag vågar gå. Ja. Kolla den här. Alltså, är det en stabil? Alltså, titta! Mm. Kolla där vid Alex. Ser du mossan på bilen där uppe? Ja, det här är helt sjukt. What the? Jag måste ta någon bild på telefonen. Byggnads. Ja, järn- och byggnadsvaror i Arvika. Det är alltså det här är någons firmabil på typ 70-talet eller något. Satt de här. Gjorde lite bil till jobbet, va? Men jag har sett på Google att det ska liksom finnas en hel åker för med bilar. Så att det är som en stig här. Vi följer stigen och ser var vi hamnar. Berätta vad du ser, Alex. Ja, ska vi gå höger till huset eller vänster till någonstans? Huset, va? Kolla huset. Och vi är ju... Kan inte någon ta fram på karta hur nära Norges gräns vi är? Där, kolla, det står ju där. Norge. Mm. Det där är alltså Norge gränsen. Coolt. Nu ska vi kolla in huset. Det är vad som finns här inne. Vad ser vi, Alex? Vad ser vi? Wow. Kardaner. Massor. Wow. Vad i... Skojar du eller? What? Ja, det är sjukt. Men alla bakom dig. Ja, alltså det är... Hur kom alla bilar hit? Är det vanliga... privatpersoner som har dumpat de här när de har köpt en ny, eller är det någon som har köpt de här och dumpat de här? Det har ju bott två bröder här på den här gården här borta. Va? Ja. Det finns en gård där borta där det har bott två bröder. Det är det som är liksom starten på allt det här. Och de... Jag vet inte. Ja, det är helt sjukt. Många... Alltså det... De måste ju vart och hämta en bil minst varje dag. Ja. I så fall. Men vi följer stigen bortåt. Det är lugnt här. Ja, här nere kommer ju liksom som en väg. Som en riktig
Alltså, det är nästan så mycket bilar så att det blir konstigt. Ja, man vet inte vilket håll man ska gå. Ja, men det blir såhär, liksom... i förra videon när vi letade bilar i skogen, då var det såhär, där är någonting! Alltså här! Liksom såhär, det är överallt. Alltså PVs och... Okej, okay, men vi måste ju hitta gården. Det är ju det som är det ultimata och jag tycker vi går hit. Titta! Vilken cool sko! Yo! Jag ser, det är så här rader på rader på rader här. Ja, en till rad där nere. Okej, okay, gården. Let's do it. Tack, jag vet inte. Oj! Jag såg, det var dubbla kammar. Ja. Jag vet, nu vet jag. För... Där är gården! Ja, där är ett hus. Där måste ju vara gården. Men då ska vi gå så. Har du lite bilfakta? Yes. Ja, exakt. Bröderna Ivanssons gamla bilkyrkogård är vi på alltså. Så här står det i texten. Norra Europas enda bilskrot i sitt lag. Med konstnärer och fotografer från hela världen som reser hit. För att hitta de 1000 bilvraken. Från 40 till 60-talet. Som lämnats öde i naturen. Som naturen sakta men säkert tar över. En stillsam och nostalgisk resa tillbaka till tiden. Och det är verkligen kusligt stillsamt. Ja. Alltså det är riktigt. Men vi har kanske hittat 100. Så vi har 900 bilar till. Ja, men liksom, checka här. Bara taket på den här. Alltså. Hur mossan bara byggs på. Ja, vi fortsätter. Ja, det gör vi. Jag är inte jättehaj på veteranbilar just. Så om det är någon som känner igen någon så här sjukt ovanlig modell på de här klippen, så lägg en kommentar på det. Så vi får lite update, eller ska man säga. Så att vi får lite fakta. Och den som har mest info, det är klart jag fäster kommentaren över så alla kan läsa det. Det här är coolt, det här ser coolt ut. Ser det inte coolt ut? Hur kan den vara så liten? Varför är den så liten? Och det är ju sån gammal mesh här borta. En jätteliten motor. Ja, jag såg. Vi går och kollar. Kolla. Det är så cool. Asså, alltså, ja, postmärket! Postmärket. Ja, de kan ju komma och hämta sin bil. Men här. Alltså, det är ju... Men kolla här! Kolla vad rostfri den är inuti! Ja, men det är ju plast! Eller det är... Vad heter det? Det är glasfiber! Ja, glasfiber! Det är därför den inte rostar! Ja, konsumligt. Ja. Det är en mil då! Åh, vad snyggt! Ja. Så snyggt!
Jättegammal. Nu, jag är lite lost vart vi är någonstans just nu. Vi är någonstans mitt ute i skogen. Nu är vi... Och det är bara bilar överallt. Det är nästan mer bilar än träd. Ja. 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 Välkommen. Alltså det tar ju aldrig slut. Kolla här. Hur kan det inte ta slut? Här ligger de bara. Huller om buller. Kolla där uppe, en bubbla liksom. Helt. Fan, vi skulle haft någon med oss som kunde ta bild på allt. Ja. Fan också. Ja, jag vet. Vad gör du här förresten? Nej, jag fotar lite. Ja, ah, nice. Och sen är det ju som vanligt mitt klassiska tips. Vill man ligga steget före så följ mig på Snapchat, Adam Kulpajul, eller på min Instagram, Amelilae, för då får ni redan veta sånt här innan det kommer video. Men om ni bara känner för att vänta på video så kommer de varje måndag, varje fredag, 15.00. 15.00. Alltid! Alltid, jag har aldrig missat. Aldrig missat. Ja, bra att du tar någon bild där så inte missar någon bild. Alltså här har ju typ bilarna börjat bli en bil. De så här. Men det finns inte ett enda läsbart regnummer. De kanske är avräggade allihopa. Take me home to a place I belong. Häng kvar då. West Virginia, Mountain Mama. Titta där, den bara fortsätter överallt. Hur är det möjligt? Idag har vi alltså varit och besökt en av norra Europas största bilkyrkogårdar. Gillar ni när vi gör sånt här? Men lägg en kommentar då, för att vi tillsammans med Revolution Race vill fortsätta göra såna här coola besök. Leta efter flygplan, stridsvagnar, superovanliga lastbilar, vad vet jag? Lägg en kommentar och så prenumerera på min kanal. Och så glöm inte bort Kul på jul 20, jag gör rabattkoden och alla länkarna då finns i beskrivningen. Tack för att ni har tittat. Kul på jul, out!